Dagens Sparpodden! Oh boy, idag blir det en hel del aktiecase. Främst inom techbolag. Vilka kommer att bli uppköpta? Vilket cybersecuritybolag kommer leverera? Och Gästen här är en som har varit med tidigare. Och senast han var med så hade han rätt om väldigt många case. Vi ska följa upp på det också. Så jag säger varmt välkommen tillbaka, Johan Roslund. Tack så mycket, Ara. Sist du här så hade du ett vad ska vi kalla det för? Ett bombardemang av case. Fler av dem har gått fruktansvärt bra på sex månader. Eh, och jag tänkte att vi gör en liten uppföljning på de som har gått bra, de som har gått mindre bra, men vi har också annat som vi ska gå igenom. Eh, ska vi börja med aktiecase på en gång? Vi kör Yubico. Men Hugo, först kan man ju säga att man har ju fått lite draghjälp av, av både börsen och eh, första räntesänkningen i Sverige. nu då. Eh, Yubico har ju verkligen kommit med otroligt starka rapporter. Man kanske ska säga vad det är. Det är en liten eh, nyckel som man sätter in i datorn som, eh, som loggar in en. Eh, man kan använda det till mobilen också. Men senaste rapporten var ju helt fantastisk. Efter de här hackerattackerna och eh, eh, att budgetar för stora bolag för cybersäkerhet har gått upp så kunde man visa en försäljningstillväxt på 20 procent. Det låter kanske inte så fantastiskt, men kollar man framåtblickande vad de hade för orderingång, så var det över 60 procent. Och kollar man orderingången på deras SAS-produkt, alltså där man, där man hyr de här nycklarna, då var den över 200 procent. Det så här då. Det här bolaget var ju tidigare eh, bure Alltså Bure hade en spack så här, som förvärvade det. Det är syfte. De förvärvade Yubico och så vidare. Det var väldigt många som hade den här burespacken bara som någon form av så här, Kupongränta, samtidigt som det finns en potential upp. Och så upplevde jag att jag var också en av dem som på den tiden tänkte så här, ah, men nu är förvärvet köpt och ser lite dyrt ut. Då. Och så sålde jag av och sen så sitter man och gråter här för att det har ju gått. Aktiepriset har ju gått jättebra. Eh, operativt har det ju gått hur bra som helst. Eh, vad var det som hände där som inte gick fram till marknaden? Att så är ett starkt förvärv? Så man pratade mycket om intressekonflikter, då, att Bure redan ägde en del av Ubico. Men det är väl det som är lite roligt med aktiemarknaden. kan man man säga. Att man tycker att Det är väldigt genomlyst. och så där. Men det kan, bolag kan visa sig vara värd betydligt mycket mer än vad man först tror. Eh, sen som sagt det, det, det har fått drag också från, från marknaden. och, och så där. Men från de här 100 kronorna så printar ju aktien ungefär 220. Så Det är 120 procents upptagång. Fantastiskt på ett halvår. Kul för dem som var kvar. <laughs> men cybersäkerhet generellt ökar ju en hel del. och Vi kommer gå in på det lite då och då, så jag tänker att vi portionerar ut det men det är ju inte helt på, bortom kartan att till och med kan bli uppköpta. Det känns ju otroligt dyrt som liksom, svensk investerare och även internationellt, självklart. men jag tror att... De här stora cybersäkerhetsbolagen eh, som redan har en stor kundkrets och är en sån här produkt gör att man, man skulle kunna växa Yubico ännu snabbare eh, till fler geografier och där de här redan finns. Så att Jag tror att det skulle kunna vara en potentiell uppköpskandidat för någon av de stora, till exempel Okta eller Ping Identity. Men Det är ju, det är ju ren spekulation, då, men för att ett Bure skulle släppa det här, krävs det tror du en premie på nuvarande pris eller tror du att den är så pass högt priset nu att man skulle vara nöjd med att köpa, köpa loss det på det här priset? När det kommer fram en budgivare så är ju nästan ingen existerande aktieägare nöjd. Oavsett vad budet är har man ju, har man ju lärt sig. Det brukar ju vara kotima att lägga en 30-40 procents rabatt. från premie, här... du? Ja, förlåt. Man är så van att prata lager, Så, att, nej, självklart premium. Eh, så att i det här fallet så tror jag... Multiplarna är ju redan nu ganska höga på nuvarande vinst. så att Det måste vara i så fall en industriell spelare som ser synergier. Men eh, Vi ska kanske lämna eh, cybersäkerhet och gå in på en annan typ av säkerhet. Men jag kommer in på det. Vi har haft ett par presentationer, dels OpenAI som gjorde sin presentation. By the way, vet du jag älskar med OpenAIs presentation? De visade på en PowerPoint, bara svartvit text. Superenkelt, vilket jag älskar. Vilket visar på att man behöver inte jättefancy Canvas-presentationer. Alltså det räcker med det simpla, även om man är ett multimiljardbolag som alla följer. Men OpenAI presenterade sina grejer. Det gjorde även Alphabet i form av Google som presenterade sina AI-nyheter framstår ju som glasklart att det är högsta växeln mot att implementera AI så snabbt som möjligt i sin verksamhet. Vad är dina takeaway från det där? Det har varit en jättespännande vecka att båda har legat samtidigt. Eh, Alphabet har ju varit lite i baksätet. För, först så trodde man att de var i framsätet i väldigt många år. De köpte ju Deepmind och allt sånt där. Eh, byggt upp mycket egen infrastruktur. Sen kom OpenAI bara från sidan och så då kunde Microsoft köpa, köpa 10 Och För de som inte har koll, OpenAI, det är de som gör ChatGPT. Precis. Och många andra tjänster också, kring bilder och liknande. Det, man tog i aktiekursen att Alphabet var ganska pressade. Nu har det verkligen släppt, de senaste månaderna. och jag tycker Den här veckan att de har visat att de både har mycket intressant teknologimässigt, men också att de har en tanke hur man inte ska kan allt för mycket på sina egna sökintäkter. För det är den stora risken där. att Om vi börjar göra AI-frågor, eh, kommer man verkligen klicka på de här sponsrade länkarna? Och en annan stor oro har ju varit, kommer det kosta väldigt mycket för Google att gå över till AI-sök? I början när man räknade på det så, eh, så tror jag man kom fram till att det kostar ungefär tusen gånger mer att göra en AI-förfrågan än att bara göra en vanlig sökförfrågan. Och det skulle kosta Google otroligt mycket pengar. Nu säger man att man har Eftersom man har den här egna infrastrukturen kunna kapa de kostnaderna otroligt mycket. Jag tror Googles vd sa i några dagar så här att man kapar med ungefär 80 procent. Man ser inte att det är någon signifikant större, större kostnad. Så att, Det här är väl de två som är, som är ledare just nu måste man ju säga. Så det blir spännande att följa. Så här, det är ju inte omöjligt att investera i OpenAI direkt för att de inte börsnoterade och så vidare. Men Microsoft har ju en stor stek där. Men det har även Flat Capital, alltså nej, förlåt, inte i närheten av vad Microsoft har. Utan att jag vet detaljerna om den här affären, så är det. Men en stor del av Flat Capital består numera, enligt deras egen värdering, av OpenAI. Vad tror du om det sättet under OpenAI, via Microsoft eller Flat Capital? Flat Capital investerar ju ungefär 30 miljoner kronor. Sen så har de dubblat värderingen på det sen dess. Så att det är ungefär 60 miljoner av 400 miljoner i, i tillgångar i Flat Capital är då OpenAI kan man säga. Så ungefär 15 procent exponering då. Så att, ja, och de har flera andra AI-bolag i portföljen. Så vill man vara med lite på ett hörn där så, så får man ju större exponering där än via, via Microsofts OpenAI, även om de äger 10 av OpenAI, så är Microsoft så otroligt stor. Det är ju världens största bolag börsvärdesmässigt. Ja, då är det ju svårt då. Ja. Men eh, Ska vi ändå ta eh, flats, Flat Capital på det sättet? För De har ju två, framförallt stora case som man pratar om. Och dels är det ju OpenAI, som när de gjorde investeringen kändes som att det var någonting i förbifarten, men nu blev det ju eh, jättestort. Eh, och sen så har de ju Klarna. Och Det är inte två helt olika saker. även om det är olika saker. Klarna håller på med sina grejer. och så, Men man försöker integrera det. där. Kan du berätta mer om just den affären och hur du ser på Klarna? Klarna har ju varit snabba att ta till sig AI när det gäller att effektivisera internt. Och även... Man vill ju bli lite som en shoppingapp. Man ville gå mot det i USA. Sen har man väl pausat lite, där på grund av att det, det kostar ganska mycket att växa där. Men där har man ju en hel del AI-features. AI Sen blir det ju spännande att se. Nu som du säger, så är ju eh, OpenAI den största positionen i, i Flat Capital. Klarna har halkat ner lite, men vi får ju se. Klarna ryktas till ska börsnoteras nästa år. Troligtvis blir det i USA. Då. Eh, så då får vi se om värderingen kan komma upp lite på Klarna. från de här nivåerna. För nu handlas ju Flat Capital om en uh, ordentlig premie. Alltså ordentlig. Uh. Motiverat? Jag tror börsvärdet är väl 700 miljoner. mot 400 miljoner i deras egna böcker. Så att det är, ju, och det, är väl det bolaget som har minst transparent hur man värderar innehaven. För att man, man säger bara vad portföljen är värd som helhet, inte vad varje, varje del är. värd. Så, –Så Det är svårt att säga. Det låter som ett nej från dig. Det är ju fortfarande ganska små nivåer. Och är det några av bolagen som kommer att göra flera ex, så, så är väl värderingen motiverad. Men, eh, det är höga värderingar på alla de här bolagen. Ett annat eh, bolag som påverkas av OpenAI och eh, Alphabet, kanske framförallt allt det Alphabet presenterade med att man eh, kan ha en automatisk varnare för eh, skamsamtal. Eh, så En äldre person blir uppringd, någon berättar att du måste skicka över pengar hit och dit, eh, så skickar den en varning och så. Och det är Truecaller som rasade mm. på eh, den presentationen. Eh, varför det? Det är ju alltid jobbigt som bolag när man har några av de här stora eh, techjättarna som potentiella konkurrenter. Nu ska man väl säga att det här är en liten, liten feature som Google presenterar och det, är en, eh, det hjälper bara till en viss del av det Truecaller gör. Truecaller var nu till och med när någon ringer så att man kan slippa att bli störd dessutom. Så att det var väl kanske lite överdriven eh, kursen igång igår i Truecaller. Men å andra sidan så kan man vänta sig att Google, då, som äger Android, som i stort sett kontrollerar den, den indiska marknaden där, där Truecaller är väldigt stor. Ju mer såna här eh, lösningar de lanserar desto jobbigare blir det ju på sikt för Truecaller att eh, fortsätta växa sin app. Men du ser inte det som ett existentiellt hot? Alltså, Truecaller gör ju mycket på sin sida också. De har ju presenterat någon, någon liknande tjänst och de gör andra typer av... till exempel man kan spela in och analysera telefonsamtal och andra typer av skydd. Så att jag skulle säga att de jobbar på bra på sin sida. Så att jag skulle säga att de, de hänger ändå med i, i konkurrensen. För annars så känns det som att Google... Alltså skulle de lägga minsta liksom fokus på det här ett tag? Att, ja, men det här är en uppskattad funktion. Låt oss utvidga det. så skulle det vara ganska enkelt för dem att lägga ner mång, mång, mångdubbelt i R&D, alltså Research and Development. Forskning ny utveckling på svenska för att eh, bara ta igen, ta igen all skillnad mellan Truecaller och det de har i sin eh, verksamhet. Absolut. Det är väl lite två grejer. Där. Dels så har Truecaller ett stort register av, av nummer som man har då genom communityt kunna verifiera. Och inte. Sen så en stor del av det Truecaller gör i just Indien är ju att man också är en meddelande app, lite som Whatsapp. Och Den typen av produkt påverkas ju inte riktigt av, av det här. Äger du är fortfarande är du lite Truecaller? Eh, jag har gjort det lite till och från, men inte just nu. Inte just nu. Whoa, whoa, whoa. Stopp! Vill du ha förmånlig kortage, personlig service och förmånlig bolåneränta? Vem vill inte ha det? Då ska du kolla in Nordnets Private Banking-erbjudande. För kunder som har 2,5 miljoner kronor i samlat sparande hos oss på Nordnet så kan man bli Private Banking-kund. Det kostar inget. Helt gratis. Bara förmåner, inga nackdelar. För att komma upp i de här 2,5 miljoner kronorna så räknar vi även med tjänstepension. Så flyttar du in tjänstepensionen blir det lättare att komma upp i det kravet. Och du gör så här enkelt för att bli Private Banking-kund. Du går in på norden.se. Under fliken Tjänster så finns det Private Banking. Klicka på den så finns det en knapp som heter Kontakta mig. Därefter fyller du i uppgifterna så kontaktar vi dig och löser allt det praktiska därefter. Kom ihåg att historisk avkastning är ingen garanti för framtida avkastning. All investering innebär risk. Och nu tillbaka till podden. Vi går vidare med mer AI. För här tänker jag ställa en rak fråga. Alphabet, är det någonting att ha? Aktien alltså? Men Alphabet har ju varit ett av mina favoritbolag i large när man, när man kollar av de riktigt stora och Jag tycker att senaste, senaste tiden där de har presenterat... De har haft en hel del lite små sidsteg i kvaliteten på sina lanseringar. Men det är också svårt när man är den dominerande spelaren på sök. Eh, och många andra tjänster också. självklart Men, men man pratar om lite här innovators-dilemma. Alltså att kommer man alltså revolutionera sök tillräckligt mycket när man redan nu har 90 procents marknadsandel och tjänar otroligt mycket pengar. Eh, och de kommer nog göra det ganska stegvis. Men nu visar de ju ändå att de, de tar AI eh, det man kan göra på ett positivt sätt på, på allvar. Och, och det, det man ska säga också är att det annonsörerna är intresserade av är ju faktiskt då att hitta rätt kunder. Eh, eller som eh, får rätt besökare. Så att jag tror att mycket av de här frågorna som man ställer till, till en AI... Eh, när du ställer köpförfrågningar då kan du fortfarande presentera ett, ett, eh, den typen av resultat som Google gör idag och tjäna pengar på. Sen kommer ju Google, de har ju presenterat en, en assistent som verkar jättespännande. också här i veckan. Så att de, de kommer också kunna bredda hur de påverkar folks... Eh, Men där känns det lite mer enklare att förstå hur Google ska få upp lönsamheten. Eh, när det kommer till OpenAI, det, det är svårt att förstå vad, vad det är för något typ av bolag. Alltså är det liksom, eh, icke-vinstdrivande och liksom ska bara göra världen bättre eller ska pengarna genereras? eller är det här Vill Microsoft bara störa Alphabet Låter de fortsätta som de gör nu? Eller? hur tänker du där? Det var ju väldigt mycket stök kring. Sam Altman, grundaren, hoppar ju av och många anställda skulle ju gå över till Microsoft för ett tag sedan. Sen så ändrar de sig. Så precis som du säger och att man går från en non profitable som Elon Musk har påpekat till att, som ju var med och grundade det till och med, till att nu få göra vinst, men bara viss en, en viss vinst. Så att det är ju komplicerat. Eh, och det är ju inget publikbolag bolag, så att man har ju ingen insyn i deras finanser. Eh, Nvidia, också en AI-spelare, men där är, där är det glasklart dem att tjäna pengar. för Det går snabbt och de tjänar väldigt mycket pengar. Eh, har väl ändå tagit en liten turn från liksom, att det bara kan gå upp hur mycket som helst. Men eh, vad, vad är din position där? Aktien kom ju ner. Nu är den nästan uppe på 1000 dollar igen. Eh, världens tredje största bolag. De kommer ju i många år framöver kunna... Bara på den, den capexbudget som man ser i stora bolag just nu eh, kunna leva jättebra på det. Sen så är frågan längre fram, med de här modellerna när det blir mer effektiva träningar och eh, både Alphabet, och Microsoft och, och, och Amazon spesar ju egna chip. Nu säger alla att de gör det också med Nvidia som partner. Men det finns ju lite frågetecken, marknaden på sikt. Å andra sidan så är det som otrolig tillväxt så att det är svårt att se att Nvidias dominerande ställning skulle, skulle försvinna. För att det är inte p 500 på det här bolaget. Det, det är nästan så att topline-tillväxten till en stor grad hamnar rakt ner på sista raden, för de har ju så starka marginaler från de tillverkar inte ens chippen själva. Men kan inte TSMC pressa fram högre priser som ändå tillverkar allting? Det är en känslig fråga där, för TSMC har ju lite byggt upp sin kapacitet genom att leverera till, till alla av de här stora. Och jag tror att den här maktbalansen lite kommer man nog vilja ha kvar. Och man ska ju också komma ihåg att eh, halvledarbranschen om man ser tid lång är otroligt cyklisk. Så om du, om du bränner dina, dina viktiga kunder och höjer priserna i bra tider då kommer de ju söka sig till någon annan i, när du har stor överkapacitet. Till exempel. Så att, eh, jag tror inte man ska, eh, ska vara allt för rädd för det. För i princip så, alltså, TSMC är inte helt utan konkurrenter. Men så många konkurrenter finns inte heller. Eh, det byggs ju väldigt mycket. Sen så är det ju klart, en hel del byggs av eh, TSMC till exempel i USA där man får stora stöd. Eh, även i Japan och, och i Tyskland. Och i Mexiko eller. också, de bygger. Ja, exakt. Eh, Samsung eh, gör ju också... Eh, Intel försöker komma i ikapp, men det, de har... Det känns som det, det är en ganska lång... Otroligt lång. Ja, ja. ...väg för att komma ikapp eh, TSMC för Intel. Det håller med om. Um, Men är de här uh, maskinerna som gör de här det uh, är ju i princip ett bolag i hela världen som tillverkar alla. Alla avancerade kommer från ESML i Holland. Uh, vad tycker du om den aktien? Den har ju tappat lite på att man inte får. De inte får exportera de allra mest avancerade maskinerna till Kina som gärna skulle vilja investera mycket i, i kapacitet. Samtidigt så har de sådana otroliga orderstock så att de har svårt att, att, att producera ut. Så att de kommer, de kommer att ha en stor backlog under, under många år. Sen så är det ju hög värdering, eh, så att man får ju ställa lite mot varandra. Och de kan nog göra lite som du var inne på med TSMC. Också. De kan nog stegvis höja priserna. och höja De har en del mjukvarukomponenter som, de, som är mer skalbara. Så man kan kan sälja till serviceintäkter. Och om du kvar. Men det är inget du har i portföljen? Det har jag. och Det tror jag, det tror jag är, ett bolag som är intressant, att bara ha ligga långsiktigt. som du säger eftersom de är så förlända. Det är klart det kan komma en ny, en ny teknologi. Men det är kan det alltså, det? När jag har researchat... Det låter ju på alla experter... Nu är inte jag en expert. Så jag, liksom, de, som att ESML det är, liksom, de är på en annan planet från alla andra som försöker göra något liknande. Applied Material hävdar att de har en teknologi som kan, kan göra ungefär samma som EUV. Men, men det, det är ingen riktigt som tror på det och, och det tror inte jag riktigt heller på. Men jag tror, man ska nog med all teknikutveckling är det svårt att säga att allting, allting kommer vara för evigt. Så att man ska nog ändå inte räkna på all för lång horisont. Men jag håller med dig, jag tror att det är svårt att göra närmaste tio. För det som det är har det var. varit, att det är, även om folk kom, alltså andra kommer i ikapp så har ju de redan, tills de är ikapp, så har de ju hittat någonting ännu mindre. Eh, minskat de där, vad är det, nanometer? De, ja exakt, med. de är väl nere på två eller något sånt där. Så ja, jag är vet det inte om man hittar start. på en ny ja. eh, en och det, en det enhet att mäta det, in. Ja, det enda jag har förstått är att ju färre nanometer desto mer effektiva, energieffektivare, desto mindre plats tar det. Desto mindre kan man ha på, på de här. Och, eh, Ja, egentligen allt man önskar egenskaper för. Någonting sånt där. Och det börjar bli otroligt, otroligt smått. Men intressant att se. Listade i Holland. Jag vet att på Donetz har jag att man kan köpa den på tyska börsen. För den finns dubbellistad där. Är det någonting man har i portföljen även om man vill ta mer risk? Eller är det här den lägre riskskalan skulle du säga? Jag tror, jag tror att de här riktigt stora är mindre risk för att det, det är så otroligt komplext att konkurrera med. Och man kan ganska, Om man räknar baklänge så ser man hur mycket eh, foundries alltså som TSMT kommer investera. Och så liksom kan man räkna bakom att det finns ett stort behov att, av de här maskinerna. Ska vi byta till en helt annan bransch? Gaming. Och eh, jag vet att du hade, nu här senast, eh, ett par case. Men vi ska börja med den som har varit mer vad ska man säga, dramatisk. Eh, Embracer. Aktiekurser har gått bra, sen du pratade om dem. De är... Eh, vad ska man säga? De, de har ju vridit och vänt och sen gjort om hela sin affärsidé. Från att liksom samla allting till ett och samma bolag, ska de splidas upp i tre bolag. Ett för brädspel, ett för de mindre spelen och gratisspelen och ett för de så att, stora tunga AAA-spelen. Berätta, Embracer. Positiv, negativ? Det har ju varit väldigt mycket olika storylines hur man ska se på Embracer. Först så var det den otroliga succén. Sen så var det att man inte fick ut den här, det här stora kontraktet som man inte sa vem det var med. Som nu faktiskt den i Embracer, Matthew Cars, har väl hintat att det, det var Saudiarabien. Eh, i, i server Games. Så att jag tror att man ska se på Embracers, framförallt allt ser man ju väldigt dramatiskt, men det är mycket beroende på vad det är för story för tillfället. Eh, och Storyn har väl lite ändrats genom att man har dels sålt iväg två delar och till skillnad från SBB och Intrum så är ju de här två delarna som man har sålt delar som drar väldigt mycket kassaflöde på kort sikt. Egentligen där de, de flesta utvecklarna är just nu. Eh, och Det är ju Gearbox och så är det Sabre. Självklart kommer de släppa ut stora spel, men det är inte i närtid. Så att det kommer fortfarande vara positivt för, för bolagets kassaflöde. Så att Man har sålt bolag med, med, med svagt kassaflöde. Det man har kvar, så som du säger, man delar ut brädspelen. Där eh, kommer man lägga det mest av skuldsättningen. Och det blir ganska hög skuldsättning mätt med, med börsens sätt att se det. Vem vill ha det då? Men jämfört med när det var private equity act och det Lars säger också är ju att bankerna i Europa har varit van att finansiera Asmodi länge via de här private equity bolagen och då har man haft kanske fem, sex gånger skuldsättning och nu är man väl nere på tre, fyra då när man delar ut och så ska man delevra ytterligare. Jag tror att det, det som gör Asmodi intressant är ju att man kan fortsätta att förvärva små brädspelstudios och så har man den globala distributionen så att man man, man kommer ut och kan sälja dem både digitalt och... eller Både e-handel, det är fortfarande fysiska produkter, självklart. Både e-handel och i butiker. Så här, Jag är ju helt fel målgrupp för det här. Jag hatar brädspel, genuint. Jag blir irriterad när vänner föreslår brädspel. Eh, kan alla mina vänner intyga. Jag vill inte ens vara med för mina vänner ska hålla på med brädspel. Men strunt samma, det finns en marknad uppenbarligen. Jag förstår dock inte hur kan det vara så hög skuldsättning på just brädspel? I mitt huvud så hade jag tänkt att det skulle vara som alla andra branscher som har haft en mognadsfas sen länge och liksom har varit förbi sitt zenit. Att det är låga multiplar, eh, skuldfritt men inte så mycket tillväxt kvar och att man bara puttrar liksom på. Det här låter inte alls som att det är så. Asma, det är väl det förvärvet som Embrace har gjort på senaste åren. som faktiskt nästan har, Även om man betalade lite för mycket så här i efterhand så har de ju faktiskt levererat bra. Och de har ju starka varumärken, Ticket to ride, Carcassonne. Och det är ju, dels har man ju grundspel och sen så gör man ju lite extensions och sådär. Det är väl en jättebra julklapp. Jag säger med mina barn, jag, man älskar ju när de gör någonting när de inte tittar på tv eller spelar spel, dataspel, utan när man sitter med dem. Det är en bransch som kommer eh, inte disruptat av, av digital teknik. Sen så gör man ju spelkort också. Man hade en stor eh, succé när man lanserade Star Wars Unlimited det tror jag heter, eh, nu för eh, några månader sedan. Men Så att businessen går bra? Har, de har tillväxt och det är, det är ett av de bättre innehaven som Embracer haft? Ja men Det är ju starka varumärken. Det är en av de stora spelarna. Det är de och Hasbro som är väl de världsledande på, på spel. Jag tycker inte man ska räkna, jag tror att det kan vara en ganska bra, eh, bra bolag. Sen så får vi se. Det kanske kommer bud från en spelare på det här igen om det blir för låg värdering sen när det är börsnoterat. Private Equity är just intresserade av Asmodi. Jag tror att Det är ganska, det är det här, att det är ganska stabila kassaflöden, så du kan belåna dig ganska mycket. Och så kan du göra här, eh, tilläggsförvärv av små studier- där du direkt får global distribution och kan dra ner eh, kostnader för, för försäljning. Så att det, är, det är lite av ett sånt... Så mycket synergier ja. finns att hämta på förvärv? Mm. Intressant. Och De andra två bitarna... ska Vi eh, säger så här. Då. Det ena heter Asmodee. Det är brädspelen. Coffee Stain and Friends tror jag den heter, var för de här gratisspelen och mobilspelen och de lite mindre spelen. Och sen var det Middle Earth Enterprise för AAA-spelen. Om du får välja mellan de här tre, vilken är du mest sugen på att köpa slash behålla? Jag skulle nog säga Coffee Stain. Nu beror ju allt på värdering, men Coffee Stain-delen är ju intressant för att Coffee Stain är ett väldigt fin, fint bolag. Eh, kan nästan jämföras lite med Paradox på vissa typer av titlar. Eh, där man har starka kärnspel och kan lansera alltså DLCer. Sen i den delen kommer ju också mobilspelen finnas. Som genererar ganska mycket kassaflöde. Eh, och de ligger ju, Jag tror de flesta bolagen där ligger också på sypen med låg bolagsskatt. det är faktiskt ganska bra kassaflöde. Så jag skulle nog kanske säga den. Även om jag tror att det beror ju helt på vilken värdering det är på. Men du sa att det är bra kassaflöden och, och sånt där. Jag tror du att det kommer att vara så framöver? Finns det några spelsläpp? Eller, eller är det så fragmenterat att det är, det är typ spelsläpp hela tiden, bara att man inte ja, kan hålla koll på det? Det är lite annat än AAA. Ja, det kommer ju vara ganska många olika typer här för då i, i den här Coffee Stain Friends-delen så kommer det vara de som är lite, det är de här Indie och AA-spelen AA i Coffee Stain och sen så mobilspelsdelen. Det är ju lite ett annat, egentligen hör ju inte de där så bra ihop. Vi får se om de ens kommer höra ihop en, eller om man kommer sälja någon av dem. Eh, för mobilspel har ju en helt annan... där lanserar ju massa med spel, och sen så är det egentligen de som du gör mycket förvärv på som du sen kan växa. Eh, så att det var ju, Man växer ju inte dem ofta organiskt, tyvärr, idag utan det kostar rätt mycket. Eh, nu har de ganska etablerade spel. De har till exempel sudoku.com. Eh, det finns där och en del liksom, pussel och, och brädspel. Och vill man sälja mobilspel Alltså, inte att man vill sälja mobilspel till kunder, utan sälja av hela mobilspelstudion. Så är Tencent alltid där och lägger ett bud. om man vill. Precis, men och Det som är lite dåligt just nu är ju att det är otroligt låga multiplar på hela branschen. Det är kanske 3–5 gånger rörelseresultatet om man ser det då implicit vara MTG eller Stillfront. Eller, eh, så, ja, men det, är inte det för att det också, de också har andra problem också? Jo, det stora problemet är ju det här att använda förvärv kostar mycket samtidigt som både annonsmarknaden och inapp-marknaden eh, inte alls bra utvecklats så bra om man ser känd pandemin. Nu ser vi lite ljuspunkt faktiskt om man kollar jämfört med förra året. Både annonsmarknad och inapp purchasing har hållit sig ganska bra. Men Embraces sista och tredje del, Middle-Earth Enterprise, tror jag den heter, eh, AAA-spelen... Där jag så, så, så Tror du på det? Eh, är det positiv? Man skulle gärna vilja äga ett bolag som heter Middle Earth. Och man gillar, eh, Lord of the Rings. Nu ska de ju faktiskt inte heta det. Jag trodde det, men det är lite mer av ett arbetsnamn. Vi får se vad det blir, men De säger i alla fall att de ska skrota Embracer-namnet, eh, så det, det verkar bli något nytt. Jag tror att Det här kommer att vara väldigt intressanta varumärken. som ligger AAA-utvecklingen är ju rätt dyr, så vi får se. Det här bolaget kommer nog inte ha någon direkt nettoskuld. Eh, men man har ju man har ju Lord of the Rings och man har Tomb Raider och senaste veckorna har det kommit i nyhet att Tomb Raider kommer har man... Förlåt, oss, sa du? Tomb Raider? Ja. Inte Tomb Raider? Eh, det kan man nog också kanske säga. Det, det, det tror jag. Jag kan inte låta bli. Då det säger vi är... Laura Craft-spelet. Ja, Laura ah, Craft. Ja, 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 bra, bra, det är det, det, är det. <laughs> Är det, det har du rätt Aha, eh. men, uh, By the way, starka IP, Och det här vet jag ju för att jag spelade det här som uh, barn ja. på första Playstation. <kör> uh, som inte ens sett Playstation 1, för att man visste inte att det skulle komma en 2a. Men basically, det där finns ju mycket tillväxt. Uh, jag säga, det finns ju väldigt lojala fans uh, som man kan utnyttja. Men kommer de liksom konvertera det teoretiska till det praktiska? Liksom? <laughs> ja, men här har man ju partnat ganska mycket med eh, Amazon. så att Amazon kommer ju både göra ett spel, Amazon Games, och så blev det klart nu för några veckor sedan att man kommer göra ett, eh, en serie. Och Dessutom så har man ju sålt eh, Lord of the Rings, en, en ny trilogi eh, som kommer om några år. Och där var det Vissa analytiker som räknar på att eh, för en braces del så skulle det kunna inbära 6 700 miljoner i royaltyintäkter. Samtidigt, det är hög risk. Du sa att de kanske ska vara skuldfria. Men räcker det? Alltså de, så här, det är ju en extrem osäkerhet. Du vet inte hur mycket spelet kommer att sälja. Vad den kommer att sälja, det kan säljas hur mycket som helst. Här och nu måste du investera ganska mycket pengar, vare sig du vill eller inte, tills det spelet är klart och sen så här, hoppas på det bästa. Men de här investeringscyklerna är ju väldigt kapitalintensiva. Vad Tror du de har finansiering för det, eller kommer de behöva tillskjuta mer kapital? Netto-skulden är fortfarande betydande, men sen tror jag storyn har ändrats lite kring aktien. Jag tror att Efter förra, förra, förra rapporten, eh, när blankningen gick upp otroligt och aktien gick rakt ner eh, så var det nog eh, den här risken för emission som man spelade lite på som blankare. Sen när blankningen kom ner från 13 procent till ungefär 9 procent Eh, när man båda har kunnat presentera den här, den här uppdelningen lite hur man ska fördela nettoskulden. Men framför allt att man säljer bort de här negativa kassaflödena och får betalt. Sen har marknaden varit lite sur att man får betalt och är först igen eh, sälja revers Alltså man får betalt för cyber stegvis under året. Och för Gearbox får man ju betalt i Take-Two-aktier. Eh, men tittar man lite mer nära på det så tror jag inte att det är något man behöver vara orolig för kassaflödesmässigt. Eh, Take-Two säljer man ganska, ganska lätt i marknaden. Så ska vi gå vidare på ett annat bolag inom gaming. Du hade Paradox senast. du var med här. Den aktien har ju gått lite sämre än eh, jag tror många hade hoppats på. För, eh, men Det har varit några missar. Och City Skylines som de hade förväntat sig väldigt mycket på för att hade gått så bra. Det har inte alls gått bra med det nya City Skylines. Um, hur tänker du där? Kring paradox? Det var ju stora förväntningar. Det hade inte kommit något, något annat spel emellan. om Man trodde att det skulle gå lika bra. Sen hade man, man, designade för väldigt avancerade datorer och man hade en hel del buggar i början och fick det inte att lira riktigt snabbt. Så att Man har satt nu på att inte göra DLC utan att förbättra grundspelet. Men jag tror att det går absolut att rädda. Men det är klart att det blir en hel del intäkter som, som man hade hoppats på. Nu kommer det ju ett lite intressant spel som släpps som Early Access 4 juni mm. tror jag att det är, som heter Life by you. Som inte är som... Eh, om City Skyline skulle konkurrera med eh, SimCity City, som IA gjorde så ska det här konkurrera med The Sims. Som ju är ett ännu större spel globalt sett. Så vi får se om Life by you kan, kan bli en... Eh, det kan bli en stark titel. Det är som sagt bara early access. och Man ska inte kanske ha för stora förhoppningar i början. Men Det är det som är det intressanta i Paradox på lång sikt. Att man har de här franchisar som man bara kan släppa DLC på. Och så Då och då så får man ett till starkt franchise som man då har byggt upp helt organiskt. Men Något annat som Paradox är bra på det är att deras indexströmmar för ett spel kan ju vara så fruktansvärt långa. Alltså, mm. De kan ju tjäna pengar på ett spel. Ibland, decennium efteråt, så har de fortfarande nya som de presenterar. Och Nu tänker jag på men, City Skylines. Liksom. Om de eh, förbättrade, uppdaterade, patchade till en fungerande nivå och kan få igång det, kan det till och med gå från att de räddar det till att det går bra? Absolut. Eh, Den de, de, de har ju en... City Skines har ju en, en lojal spelarbas. Sen kan det vara att man väntar lite på att köpa det nya spelet tills man kanske får det på, på, någon, på någon rea eller det kommer ytterligare uppdateringar. och så där. Så att, absolut. Det, Jag tror det är viktigt att man har de ja. här lojala spelarna. För det där är ju där som är lite lurigt med de där spelen. Det är, att det är ofta, det upplever jag, att det är en ganska bra rabatt under vissa perioder för huvudspelet. Så du lockas in och köper det. När du väl har köpt det, så upptäcker du att nu har jag spelat liksom det vanliga, jag vill ha tilläggen. Och de kostar ju. Och att de här DLCerna, det är mycket pengar de drar in där. Men tror du det finns någon chansrisk för ja, dels några av de här studierna i Embracer eller Paradox att bli uppköpta? Jag tror... Jag Paradox... Så jag tror jag pratade om det innan, men då är det nog helheten. snarare, att något, något stort bolag, något den, den här typen av bolag är de, de stora att titta på alltså, som har starka, lojala spelarbaser, kanske lite nischade med större spel. Embracer kan det säkert... Nu, nu har de inte riktigt pistolen mot huvudet längre eh, när det finansieringen. Men jag tror säkert att de skulle vilja sälja en del bitar om de får rätt rätt pris för det. Men tror du att Lars Wingefors skulle överväga om det kommer ett bud idag på Embracer, på hela bolaget? Jag tror att det är för stökigt för att det ska komma något bud. också. Man är så, man är så splittrad i, som vi var inne på, brädspel och så där så att jag har svårt att se att de vill. Men det är ju som när Sony övervägde att köpa eh, Paramount. De köper ett stökigt bolag och så är deras plan att själva göra sig av med de här stökiga, spretiga bitarna. Det går väl? Mm. Ja. Det skulle ju kanske kunna vara en PE-spelare som, som eh, kan göra det tillsammans med Lars. Ingenting är väl omöjligt, men det är, det är kanske inte det första budspekbolaget. Ska... Däremot faktiskt, du hade ett annat eh, budspekbolag som du eh, satt och eh, funderade på inför det här programmet. Eh, Sint. Berätta, vad tror du om Sint? Sint var ju ett väldigt happat bolag. Eh, där de gör det är ju en, en plattform för att köpa in kundundersökningar. Så att Det är ett B2B-bolag, så att om jag eh, procter and gamble och vill lansera en tandkräm så vill jag kanske göra en, en panel då i 50 olika länder och se var vill man ha den här tandkrämen. Eh, då så kan man göra det via sin plattform. Sen så har det visat sig att den är mer konjunkturkänslig än man kanske har velat sagt. Så att Intäkterna har varit väldigt pressade samtidigt som man har, man har byggt ihop två plattformar till en och haft en hel del problem där, men jag tror att nu har man väl lite kommit i... Det har väl varit lite perfect storm. Så jag tror att när man ser att det ofta kommer bud i den här fasen, alltså att när, eh, när man har gjort mycket insatser men det inte riktigt syns i kursen och så har man en makromiljö där eh, man ser att räntorna och räntespreadarna går ner, så är det lättare att finansiera ett förvärv. Också. Och jag vet att det finns ju väldigt välfyllda mjukvaru mjukvarup-bolag i USA till exempel Tomar Bravo, eh, som har börjat göra ganska stora förvärv. Eh, och sen tar ju en del som heter Media Measurement, som växer väldigt kraftigt. Eh, och Det de gör, om jag bara ska ta det lite snabbt... Det är att de, de har partnerskap med Netflix och Disney, till exempel. Så när de visar annonser i sin streaming så kan annonsörerna se vad det får för effekt. Så de kan fråga folk, har du en mer positiv uppfattning av mitt brand efter att ha sett det här? Och om personerna säger, nej det har jag inte på den annonsen, och jag på den här annonsen. Då kan man sekundsnabbt bara pausa den här. Men vad är kvaliteten på det där? För det där är ju i Youtube också. Mm. Så här, har du hört talas om några av de här varumärkena? Jag vill ju bli av med skiten så fort som möjligt. Mm. Jag vill ju inte se den här annonsen så att Jag klickar ju bara på vad som helst. Mm. Vad är kvaliteten på den undersökningen? Eh, jag tror att media measurement blir mer och mer eh, relevant. Sen kanske man kan göra det på lite smartare sätt. Eh, men för en stor annonsör, om du kan, om du kan få lite bättre effekt på en, en gigantisk annonsbudget, så är det värt ganska mycket. Men från uppköp till något helt annat, försvarsaktier. Eh, och nu tänker jag inte på Saab utan jag tänker på de mindre spelarna. Eh, hur ser det ut där? Det är ju en intressant bransch som har fått en otrolig uppsving av att försvarsbudgetar går upp så otroligt mycket. Samtidigt är det en svår bransch för att beställarna vill ju inte ha vad som helst och det är ganska hemligt vad det är för teknologi och allt sånt där. Eh, men det har kommit en hel del bolag som som dels har ändrat sin affärsmodell så att det ska passa men, men och också noterats. Eh, två bolag som jag bara titta lite närmare på är Mildef och Kebni eh, i Sverige. De gör lite olika grejer men båda är underleverantörer till, till försvarsindustrin. Mildef gör eh, olika servrar och ruggade plattor och, och, och saker, alltså, IT till försvar. Eh, och Det som är lite intressant med dem det är ju att deras omsättningstillväxt har inte ens kommit. för att Det de säljer nu det är det som är från tidigare försvarsbudgetbeslut. Så att de har egentligen hela den upprampningen framför sig. Kebni gör egentligen små stabilisatorer. Man kan säga lite som man har i Iphone för att se varen, eh, åt vilket håll den lutar. Men de gör det i försvarssammanhang. Bland annat så har man eh, Saab eh, i deras eh, en så, så finns. En Kebne-modul. Eh, det jag tror är lite intressant med de här bolagen det är att de har inte gått gått jättestarkt. Deras rapporter har varit lite sådär. Eh, men det handlar ganska mycket om att det tar tid att avropa de här ordrarna. För Saab och andra Man har en stor orderlogg men man har inte riktigt kommit igång med, med all produktion. Så där tror jag man kommer ha en ganska lång strukturell tillväxt. Här tror jag för nybörjare att man måste förstå att som, alltså man får en order Mm. är inte samma sak som en försäljning. Så att du kan få en order och tar det väldigt lång tid att leverera den här ordern. Då ser du inte försäljningen förrän eh, det här vapnet är färdigbyggt och levererat och sålt och pengarna. Eh, då, då kan du räkna in det. Precis, det kan ta en fyra, upp till fyra år. Ibland så i Kebnis fall till exempel så sa man förut fyra år. Sen så vill man ha de här vapnen mycket snabbare på grund av Ukraina. Så att då, då börjar man leverera snabbare. Men man ska också komma ihåg att det är otroligt bra marginaler på de här grejerna. Eh, så båda de här bolagen har runt 50 procents bruttomarginal. Så när de här ordrarna sen levereras ut, även om det tar lite längre tid än aktiemarknaden kanske väntade sig från början så kommer, kommer kassaflödet vara rätt, rätt starkt under lång tid framöver. Äger du båda? Eh, jag äger lite, lite grann båda. All right. Du, då har vi gått igenom allt tänkbart man kan göra inom tech i hela världen, i typ varenda bransch. Alltså som. Stort tack för att du var med oss, Johan. och Vi i Sparpodden är tillbaka nästa vecka. Det får du inte missa. På återseende. Tack, Johan. Tack.